från Esmond Wright. Är det huvudet du ser på bebisen? Här är kroppen, här är hjärtat som slår. Där är en arm, där är nästa arm som går så. Där är en knä, och ett knä. Där är ena armen som kommer så, och nästa arm som går där. Oj, man kan till och med se ansiktet på den. Nu ska jag visa er jättenoga, men jag går bara igenom livmodern nu. Vi blåser i full, ser vi. Och här har vi vänstern. Det är väldigt stort. Där har du foten, underbenet. Där är den andra foten. Sen är det hjärtat, en genomskärning där, magsäcken som du ser där. Mm. En bebis, ser ni? Mm. Och moderkakan är det vi ser här. Som ligger i bakre väggen. Där får du presenta på. Ja, okej. Så en mother cookie? Ja. Här ser man diafragma på barnet. Det är det som skiljer bukhålan mot tårax. Den muskeln på skiljen ser man väldigt tydligt här. Mm. Den sparkade precis innan. Här är båda armarna. Mm. Huvudet ligger uppåt här på barnet. Mm. Här är huvudet på barnet. Där ser ni ögonhålorna. Det är lite mörka där, näsbenet ser här. Mm. Där uppe är solen. Mm. Här är moderkakan, eller dekord, nålsen igen. Mm. Den ligger här och huppar i vattnet. Mm. Och där ser ni knäskålarna, underbenet. Mm. Armen och armen. Och mellan hjärtat och hjärtat som slår. Navelkärl, magsäcken har vi där. Och urinblåsan ser vi också. Det är en hand som ligger på sidan av huvudet. Huvudet är här uppe. Nu har ni fötterna här i era skinnblåsar då. Är du där? Ja. Navelsträngsfästet utifrån bukväggen. Ser ni tre kärl där? Ja. Tre vita linjer som går ut där. Urinblåsan. Den mörka som är där. Det är ryggraden du ser. Mm, där har man ryggraden här. Och det är underbenen. Nu passar jag på att mäta när jag har dem så fint här. Is that his arm? No, no. The leg. That's the leg. Femur. Thank you.
Ser ni? Ja. Fingrarna på. Mm. Här är månens huvud. Man kan se mittskiljeväggen här i huvudet. Mm. Och här är ena hjärnhalvan och sen är det andra hjärnhalvan här. Mm. Det är optimalt att mäta från det här hållet. Vi gör det här. Där bak kan man se lillhjärnan som ser ut som en oskadad jordnöt. Mm. Den ser fin ut. Flera gånger för att få ett jämförande mått. Så då är bara så på huvudet här. Mm. Jag kan känna lite grann att det pillar lite när den vrider på sig. Det rör sig. Bra. Där ser ni ansiktet lite mer där, ögonhålorna igen i förstoring och så käkbenet som går där, armen som ser upp efter sidan, näsan och överläppen. Här är genom tvärs genom buken på bebisen. Ja. Och det ni ser här är tre navelkärl som går ut ur magen och det ser normalt brett ut där. Här är ena revbensbågen. Här är tre koter bak i ryggen. Mm. Här är aorta. Ja. Här är andra revbensbågen som kommer där. Där är magsäcken. Ja. Här är ett navelkärl. Ja. Mm. Och då mäter jag här igen. Du ser att folk har satt mig fridå som du har ätit i labbläset till kod. Magen är inte med i dateringen, men den är ändå med i som ett jämförande mått. Och så kommer vi till hjärtat här.